Frid, kära, älskade vänner i Jesus Kristus och Guds välsignelse för alla som lyssnar. Känner jag att jag tror det är väldigt bra för de som är inne på våra hemsidor och ser våra YouTube-videos. Vart vi står i tron och vad som är vår bekännelse. Vår bekännelse ligger nämligen till grund för det vi tror, undervisar och predikar. Och det står i Bibeln att vi är skyldiga att ge svar på det så folk förstår vilka vi är och kan pröva oss utifrån skriften. Och det är bra för det kryllar av falska profeter där ute idag. Jag kommer precis nyss från en motionspromenad med mina stavar. Det är jättebra att gå med stavar för det styrker hela bålen, överkroppen och allting. Nu bad jag för det här budskapet jag redan har skrivit. Och nu upplevde jag andens påminnelse plötsligt om en dröm som jag hade för några år sedan. Alltså, jag får säga det, utan den heliga ande har vi ingenting att komma med. Det är han som hela tiden pusslar, ger oss drömmar, ger oss uppenbarelser i Guds ord, aldrig utanför. Och Herren, han ger bara anden åt den som lyder honom, står det. Och han gör det för att Herren ska bli upphöjd och förhärligad. Ja, för några år sedan hade jag en dröm där Herren sa från himlen, så det ekade: ser ni inte vägen, den urgamla vägen? Och Herren visade mig att det kommer en skiljeväg för alla troende. Alla med ett falskt yttre sken skildes där från alla som hade ett äkta sken. Om ni undrar varför vi är så frimodiga med att varna för Rom, är det just därför att Herren själv har visat att det falska skenet dras till just Rom. Och vi har ju varnat för det i många år. Med fler ska jag väl säga. Första Petrusbrevet 3:15. Herren Kristus ska ni hålla helig i era hjärtan. Bort med allt annat och han själv med andra ord. Var alltid beredda att svara var och en som begär att ni förklarar det hopp som ni äger. Och då gör jag det i förhand för att du ska kunna bekänna dig till det jag bekänner. Eller förkasta det jag bekänner. Det är jättebra, för då kan du pröva dig själv nu om jag är i tron och du är i tron. Vi går vidare. För att det kommer att krylla av falska profeter, och de har redan trätt fram, det ser vi. För ett tag sedan så hade vi en video uppe med den falska profeten Brian Simmons, som står för NAR, trosrörelsen, och han sa att församlingen har nu tagit Kristi plats, så församlingen är Kristus. Det är naturligtvis inte vad skriften vittnar om. Och då är man sannoliken inte helig i sina hjärtan, utan detta är ju antikrist andes som man drivs av. Första Johannes 4:1, mina älskade, tro inte alla andar, utan pröva andarna om de kommer från Gud. Hur många falska profeter har gått ut i världen? Alltså, de är drivna av en annan ande som inte kommer ifrån Gud. Och då finns det bara ett alternativ. Det är att det kommer från Satan och demonerna. Så känner ni igen Guds ande. Den som driver varje förkunnare, alltså, som bekänner sanningen. Att varje ande som bekänner homologos, att Jesus är Kristus som kommit i köttet, han är från Gud. Och varje ande som inte så bekänner homologos Jesus, alltså den ande som inte enligt skriften bekänner Jesus, han är inte från Gud. Det är antikrist ande som ni har hört skulle komma och som redan nu är i världen. Herren Kristus ska ni hålla helig i era hjärtan. Ja, här ser vi att falska profeter, de profeterar alltså. Och Paulus säger att alla kan ni profetera. Det betyder ju inte att vi ska hoppa högt och lågt och profetera om en massa andemakter och grejer, utan det betyder ju helt enkelt att vi ska förklara vägen, skriften
och vem Jesus är för våra vänner och få dem att välja den vägen som han har bestämt, sanningens väg, alltså det är att profetera. Profeter betyder helt enkelt att gå före, peka på och vara vägvisare för att lysa upp en väg. Sanna profeter lyser alltså upp sanningens väg. Och falska profeter, pseudoprofeter, lyser upp en väg som ser ut att vara äkta, men som är en skicklig gjord kopia och driven av antikrists ande. Vilket betyder en annan Kristus som uppträder istället för och mot Kristus. Och Petrus säger ju att de falska profeterna ska tala illa om sanningens väg. Nu kommer det grekiska ordet homologos som betyder en sann profet talar alltid homologos. Enligt det skrivna ordet bekänna sanningen med sin mun och drivna av sanningen i sitt hjärta. Här ser ni mun och hjärta och handling. Och det är oerhört viktigt att vi har en rätt bekännelse, för med den bekännelsen så kan du pröva ditt liv mot skriften. Och det är det jag vill försöka hjälpa er med genom den här undervisningen nu. Att vi ser vägen, den urgamla vägen som aldrig någonsin har förändrats. Den förändrats inte genom tidernas hit och dit kast i den kristna villolärohavet och stormarna, den står fast. Vad den de falska profeterna säger, så är Kristi väg aldrig förändlig och inte honom heller, för han är vägen. Ingen är fullkomlig. En del är svaga, säger ju Paulus själv, och vi behöver hjälp av varandra för att vandra den här vägen. Att vandra i ljuset betyder alltså inte att du totalt moraliskt ofelbar eller moralisk fullkomlig. Men det betyder ändå att du vill vända dig till honom som har makt, all makt, att frälsa dig och bevara mig för den onde. Det är väl underbart. Det beror ju inte på dig, din frälsning. Så klaga inte och gnäll. Utan kom till Jesus, trons hövding och fullbordare. Behöver du någon tro så finns det alltid hos honom och är alltid baserat på Guds ord. Jag tror alltså och bekänner min lära och mitt liv, homologos, att Guds ande hämtar sin uppenbarelse endast från Guds ord som är Bibelns kanon. Alltså 39 böcker i GT och 27 i NT. Det här är vad jag bekänner och vad jag tror, så ni vet var jag står. Jag tror att anden vittnar om Jesu fullbordade verk och aldrig utanför detta ljus. Jag tror att Jesus kom och blev kött och blev då 100% människa och 100% Gud. Han kallades även för människosonen. Och han var Guds son. Det betyder han blev människa för att som människoson föra oss till Gud. Han var Guds son för att föra oss till Gud. Och i honom är vi alla då försonade genom vad han gjorde på Golgata. Det är en bild på nådastolen, säger Paulus, och står inne i det allra heligaste. Så vi har en underbar frälsare, ska ni veta. Ja, jag tror alltså att Jesus Kristus från sin inkarnation förblev i det tillståndet rakt igenom till evig tid. Ja, han blev alltså förhärligad och var och är människosonen och Guds son i en och samma person. Så när människosonen kommer tillbaka, då kommer Guds son tillbaka. Det är ingen skillnad. Och vi blir aldrig den sonen, så att säga, som Jesus är. Han är Abrahams säd singularis och vi är Abrahams säd pluralis. Vi kan aldrig bli Messias.
Det är det man försöker att tro och lura oss i de här lärarna. Jag tror att den som säger någonting annat eller lägger till en uppenbarelse som skiljer sig från Bibelns kanon drivs av antikrists ande mot eller istället för. Han är alltså en falsk profet. Låt mig bara tillägga att du kan använda övriga böcker och material för att historiskt berätta saker om Bibeln. Men aldrig hur du ska leva, hur du ska handla. Det är bara Bibeln som har den uppenbarelsen. Att förvandla ditt liv, ingen annan. Jag tror personligen 1. När det gäller Bibeln. Bibeln är ofelbar i sitt originalmanuskript. Det som vi brukar kalla för grundtexten. Så när jag säger grundtexten, då brukar jag gå in i King James, jag har ett bibelprogram och där kan jag alltså slå upp vad varje ord har sin rot i, både på hebreiska och på grekiska. Jag kan vare sig grekiska eller hebreiska, men jag har en teolog som jag anser är världens främsta, i alla fall, förutom Jesus, apostlarna då. Men han heter Spiro Sodiates och han är makalöst bra. Han har ett bibelprogram i Eastward som du kan köpa som heter Word Study, tror jag det heter. Och där kan du alltså titta på grekiskan och titta på hebreiskan. Och det är fantastiskt, men det får aldrig skilja sig din uppenbarelse om de hebreiska eller grekiska orden ifrån kanon, så att säga, så att du gör någon egen sväng eller tolkning, utan det är rättesnöret för vår tro och för vårt handlande. Genom detta ord och genom anden byggs både den enskild troende, det vill säga du, och hela församlingen, det vill säga bruden, upp på den klippan som är Jesus Kristus. Ni vet de här andra som är utanför som lägger till eller drar ifrån. De går in genom den smala porten, eller breda porten menar jag. Och de bygger på bara jorden. Och så kommer en stor flod. Och det är en bild på ändens tid. Och då håller inte bygget. Dessa 39 böcker i GT och de 27 böckerna i Nya Testamentet är gudomligt inspirerade genom anden som då kraftigt berörde de människor som skrev ner ordet som senare blev kanon. Så Gud själv vakar över sitt eget ord, tror jag, och jag tror att kanon är Guds fulla uppenbarelse till oss. Ingen annan bok som någonsin skrivit är så gudomligt författad och inspirerad att den är nödvändig för läran, tillrättavisningen och undervisning i rättfärdighet som Bibeln och dess kanon. Psalm 12:7 läser vi: Herrens tal eller ord är rent tal, likt silver som rinner ner på jorden, luttrat i degen, renat 7 gånger. Fullkomligt rent alltså. Det hämtar vi från Folkbibeln 98. Och så skriver Paulus till Timoteus, andra Tim, Timoteus 3:14. Till 17. Men håll fast vid det du har och har lärt dig och blivit överbevisad om. Du vet ju av vilka du har lärt dig. Och du känner från barndomen de heliga skrifterna som kan göra dig vis, så att du blir frälst genom tron i Jesus Kristus. Hela skriften, hela kanon alltså, är utandad av Gud och nyttig till undervisning, till bestraffning, till upprättelse och till fostran i rättfärdighet. Barnuppfostran, och det står att Guds nåd tuktar och fostrar oss. En vandring i korsets kraft med i anden. För att då gudsmänniskan, alltså den som vill tjäna Gud, ska bli fullt färdig, väl utrustad för varje god gärning. Och här har vi olika gåvor, olika förmågor som Gud lägger ner. Och därför står det ju att det är viktigt att vi kommer in i vår gåva. Så vi inte apar efter och härmar någon annan.
så där. Är du inte predikant så märks det ganska snart. För är du det så finns det en drivkraft i det som gör att du får det ord som anden uppenbarar till dig när du ska säga något och så. Och du får en drivkraft att läsa Guds ord som bara han kan ge dig. Skriften får alltså inte tolkas privat av människor utan förstås och måste uttryckas som sin egen uttolkare och definieras som sin egen ordbok. Första Mosebok 48, 41, 16, första Korintierbrevet 2, 13. Skriften måste alltså med skrift förklaras och totalsumman där blir en bild som du ser. Nämligen Jesus Kristus själv som är Guds ord. Han är Guds ord. Så när Guds ord uppenbaras så får du se Jesus och inte massa annat. Jag tror på en sund karismatisk hållning med nådegåvor, uppenbarelse genom syner, drömmar och profetior. Men allt måste peka på Jesus Kristus och förhärliga honom. Nu ska vi se på något intressant här. Vi ska gå till Gamla testamentet och lära oss någonting. I första Mosebok 40 och 8 så står det talas om Josef och drömmar. De svarade honom, vi har haft en dröm och det finns ingen som kan uttyda den. Josef sa till dem att ge uttydningen är en sak. Det är Guds sak. Berätta nu drömmen för mig. Och om man nu tar och slår upp de här orden på hebreiska så är det fantastiskt vilket ljus du kommer att få som stämmer med Nya testamentet. Om vi låter skrift nu få förklara skrift så står det så här. Vi har drömt ett fördolt och stängt budskap. Alltså en budskap i en dröm som man inte har uttydningen till. Och de säger själva här. Att det finns ingen uttydare, engelska, there is no interpreter of it. Alltså det finns ingen som kan öppna den här hemliga budskapet. Och det står i grundtexten här, det är bundet men ingen kan öppna det hemliga budskapet. Och Josef sa till dem att nycklarna, alltså att öppna detta, är Guds sak. Och då vet vi att nycklarna tillhör Gud. Alltså auktoriteten. Exosia. Att öppna skriften. Kan bara Gud ge till den som ber honom om det. Den han ger nåd att få det uppenbarat. Därför tror jag att Gud har bara en hemlighet och det är ju Kristus. Och det säger Paulus själv att Guds hemlighet handlar endast om Kristus. Och vi vet att han är klippan och sin församling byggs på den klippan, eller hur? Och de utlovade levande stenarna byggs alltså upp på denna klippa. Nu ska du få se hur väl det här stämmer med Nya testamentet. Petrus. Han är inte en bild på påven. Han är en bild på alla som låter sig byggas upp på den klippan som är Kristus. Hemligheten, ni vet. Petrus fick Jesus Kristus, hemligheten uppenbarad av Gud. Han fick alltså nyckeln, eller hur? Jag tror att himmelrikets nycklar uppenbarar, alltså öppnar eller stänger hjärtats ögon för Guds hemlighet som är Jesus Kristus. Matteus 16, läs nu det här ska ni få se. Vad det är som stänger dörren och vad det är som öppnar dörren. Matteus 16, 1-12. Där kan du läsa om surdeg eller lära och hyckleri som stänger ögonen på människor. Och det korresponderar då till andra Korinthierbrevet kapitel 3 och kapitel 4. Där det står att Mose satte en täckelse för sina ögon, sitt ansikte. Och det är ju en bild på hyckleri. Alltså han hade inte bra motiv med andra ord.
Och det som öppnar ögonen på människor har du i Matteus 16, 13-19 då. Det talar om det som öppnar ögonen på människor. Och det korresponderar också till andra Korinthierbrevet 3 och andra Korinthierbrevet 4. Det är exakt alltså. Att vi kan inte ha några som helst dolda motiv. Det är det handlar om. Den som går den här vägen inför Herrens ansikte utan dolda motiv, han är den som får nycklarna, ljus som uppenbarar hemligheten, Kristus Jesus, och kan predika om den hemligheten så att andra människor blir berörda i sitt hjärta. Och jag tror det är viktigt både för oss själva att vi har en sann bekännelse, homologos, och att vi prövar den bekännelsen emot Guds ord. Jag tror att hjärtats tro och munnens bekännelse leder till frälsning, precis som Paulus säger. Och jag tror att endast Guds ande kan uppenbara denna frälsning och denna befrielse för vårt innersta. Och det sker bara genom Guds nåd och aldrig på grund av våra gärningar. Då ska vi veta att Guds nåd, står det i Titusbrevet kapitel 3, tror jag det är, vers 1-3. Det står att Guds nåd har uppenbarats. Och den fostrar oss, står det. Alltså Guds nåd handlar om att bära korset. Och när vi bär korset så dör vi ner från allt som har med dolda motiv, alltså vi rensar ut surdegen. Då blir det en allt större uppenbarelse om Jesus Kristus i våra liv. Och vi bekänner då och tror i vårt hjärta och med vår mun bekänner vi Jesus Kristus vara Herre. Och i vårt hjärta tror vi det. Och så blir vi frälsta, står det. Det betyder befriade. Befriade. Gud välsigne dig nu. Testa dig själv emot skriften som jag har gjort här. Och sen när du har prövat så kan du göra din bekännelse. Och du får tro i ditt hjärta och det leder till din frihet i Jesus Kristus. Gud välsigne dig min vän. Och fortsätt nu på den här vägen jag har visat. Halleluja. Och du ska bli välsignad, ska du se. Och så fort du knäpper dina händer. Det här är också vägen till bönesvar, ska ni veta, visar Herren. Att vandrar du den här vägen, då vill du ju inget annat än förhärliga Jesus Kristus. Och då kan du knäppa dina händer, och då ska du få när du ber. Guds välsignelse alltså, i Jesu namn. Amen.